Ja, V5-spelet drar igång här i lopp två idag när vi har saxade tävlingar. Och Lasse har kollat värmningar. Hur ser det ut? Ja, man var rätt så duktiga inledningsvis och visa upp sig. Men det har tunnat ur mot slutet, så vi får nöja oss med mer som heter att börja med. Du har en stor favorit i första avdelningen i nummer två, Timotejs Megabyte. Ja, det är ett alternativ till singelsträck. Så jättefin ut vid segern i Rättvik när han debuterade. Och det var ingen sämre idag. Intrycket är strålande. Det är ju en häst som man tror på härstad med Bull Eagle på en pinechip. Men det skulle kunna vara både stressad och annat. Men det intrycket ger den definitivt inte. Det borde vara en bra segerchans och det är ett alternativ till singelsträck. Om man garderar. Nummer tre, Global Energy, tyckte jag var jättefin vid segern i debuten. Och, ja, och det är en häst som också ger ett bra intryck. Och det är absolut en häst som när man garderar ska ta med på kupongen. Och detsamma tycker jag gäller nummer sju, South Sweden, som har bra kapacitet inombords. Och nu med Magnus Ljuse i vagnen så kan det definitivt vara så att den blandar sig i striden. Ska vi vända blad till lopp två? Där har vi en lite jämnare spelat. Just nu är nummer två Change Reaction favorit. Ja, det är en jättefin häst det också som vi har stora förväntningar på. Det var bara en lugn värmning, men det fanns ingenting att säga som var negativt i varje fall. Utan det är så bra. Det är en bra springare som har framtiden för sig och ska definitivt ses med chans i det här loppet. Det som jag tyckte annars såg bäst ut i värmen, det var nummer 8 Down the Line som kommer från Björn Goops stall och hit och gästar. Har ju inte det lustigaste läget och är ju lite utelämnad där från bricka 8. Det kan ju bli så att man hamnar i maskin så att säga. Men det var fan här som såg bra intryck ut. Loppet här är riktigt, riktigt öppet. Och det gäller start om tre minuter. Den som jag vill varna kanske främst för den nummer 11, Elan, som jag tyckte så strålande ut. Men även här har vi ett dåligt utgångsläge och det kan ju vara stråkigt. Lite knepig värmning signerar nummer 1, Escargot Gar, som inledningsvis inte alls såg speciellt trevlig ut. Men när väl Senorma fick han på lite humör och sträckte ut, då gick det desto bättre. Såg riktigt, riktigt fin ut på 17,5-400 meter och den tempot fortsatte man ytterligare ett par hundra meter. Så då finns det mycket inombords. Den här hästen bara han är på rätt humör och skulle han trampa rätt från innerspår, då är han med i striden. Den tredje avdelningen har vi en stor favorit, nummer 9, Sans Exciting. Det är väl egentligen den som jag främst skulle vilja singelsträcka idag. Den här hästen har ju varit ute i betydligt tuffare omgivning och är ju nu ett helt annat gäng än tidigare. Det som är lite knepigt tycker jag är det här fjärde spåret tillbaka som skulle kunna ställa till det. Han har då verkat tycka stabil på sistone och det tycker jag ska vara bra segerchans. För han är en tuffing, tål att göra jobbet själv och som sagt, kommer vi bara till någorlunda, då tar han ner dem här till slut. Då bläddrar vi till den fjärde avdelningen. Där är det två hästar spelade. Nummer 4 Slottsviktor och nummer 10 Nyko. Ja, det är väl de som främst gör upp om det hela. Nummer 4 Slottsviktor tyckte jag var knallfin vid de här två raka segrarna som de tog runt nyår. Och det här är ju en häst som man då anade skulle ta och klättra snabbt upp i klasserna. Sen var det galopp då sen i den tredje starten efter. Och det var väl lite frågetecken efter det. Kommer ni åter efter en paus? Det är klart att farten finns där, men jag vill se han fungera fullt ut innan jag tror fullt ut på honom. Nummer 10 Nyko är en häst som har riktigt, riktigt bra kapacitet och passande utgångsläge nu. Jag tycker absolut att den är en av de första sträckorna. Vi ska passa snart också. Går nummer 3 Juni Oscar, som med 2 Lovalux, har också bra kapacitet. 14 Järvsösalle kan skrälla. Det här hoppet, det ska ni inte tveka, utan här ska ni gardera friskt. Det är snart dags för starten. Vi har en stor favorit här med nummer 2 i sista avdelningen. Jag tycker det är två hästar som gör upp om segern. Det är nummer 2, Never Mind Them, som var stor favorit i bägge de två starterna gjort. Nummer 3, Merlot B. Tomasic, tycker jag också är en häst som är bra nog att blanda sig i striden. De sträckar vi, 2-3. Då önskar vi lycka till så återkommer vi senare med V64-tipsen.